Hur kändes det där? Det var... Åh, vilken känsla! Ja, var det roligt eller var det... häftigt, ja. Luktar det gott där inne? Nej, inget vidare. Jag tror att du gillade det, Krök. Nej. Inte efter det här? Nej. Hon gillar inte mitt kontor här. Kontorslukten är fel för henne. Skötte hon sig bra eller lät det mycket från hennes sida? Det var helt dödstyst. Var det dödstyst? Du var grym! Jag gjorde jag ju. Det var roligt. Ja. Det var så varmt att kolla.